Hello. Everybody, first of all, I want to congratulate Toaster. They was much, much better today and deserve 3 points, absolutely. I think after second goal was, even in first half, they was better, they dominate, but we still have some hopes that we can do something and maybe if we score one goal, something can change, but after second goal, I think game was finished for us and nothing else. We are very disappointed with the results, but we cannot do nothing after the game, only to congratulate once again, and we look in these last two games if we can do something. Dennis? Självklart otroligt nöjd med utfallet och den här matchen såklart. Vi gör väl kanske vår bästa prestation när vi behöver den som allra mest, och det tycker jag visar på en otrolig styrka i den här gruppen. Om vi tar matchen i sig så tycker jag väl att det är en ganska jämn inledning. Jag tycker att vi är väl något bättre, vi är väl något mer framåt. Utan att veta det på rakan så känns det som Syrianska har lite taktik och störa vår rytm. Tar väldigt god tid på sig i många sekvenser, många situationer. Det är klart att skapa en liten frustration. Kanske mest hos mig på sidan. Men och därav att första målet var otroligt viktigt att få hål på dem. Och, vilket gör att de kanske inte kan dra ner på tempot och fördriva tiden för mycket för oss. Och, att vi vill inte hamna i den situationen att det har gått en 70 minuter av matchen, att vi känner oss frustrerade och stressade över, utan 1-0 mot otroligt viktigt. En bra första halvlek. Vi pratar ju alltid om att fortsätta, att inte backa av utan tvärtom, utan att sätta ännu större tryck på dem, ännu mer press på dem. Det tycker jag vi löser fantastiskt. Tycker att det är någon minut i början på andra halvlek där vi är lite tveksamma, men sen öser vi på och vi gör tvåan där, och sen, som Lalle säger, det känns att vi har ganska bra kontroll på matchen. Och sen är det skönt för oss att få lite utdelning på chanserna vi skapar, och framförallt är det otroligt viktigt i den här bottenstriden, för det kan ju vara oerhört viktigt i slutändan med den här målmarginalen. Så otroligt nöjd, otroligt stolt över grabbarnas insats med tanke på matchens dignitet som vi alla visste om innan. Liksom, det är klart att för det sätt vi genomförde så är det otroligt, otroligt nöjd. Fråga? Med de två matcher som återstår nu, två många som återstår, och en ovanligt för den här säsongen stora målskörd som det blev, är det den förbättrade målskillnaden eller det självförtroende som en sån här seger ger inför de sista två matcherna som du håller högst, som du håller viktigast? Nej, vi skulle säga att det är väl en bra kombo av det, tycker jag. Alltså, målskillnaden är ju ett nödvändigt ont för oss med tanke på att BP har en bättre målskillnad än vi har, och Frej har väl passerat i målskillnaden. Och vi har bättre målskillnad än vad Syrianska har, så det är väl, jag vet inte, BP har många mål skiljer nu. Men två, ja. Mm. Det är klart det är bättre utgångsläge än sex då. Så det är klart att, jag är nöjd med det, men samtidigt är det ju, vi var ju tvungna att vinna helt enkelt. Vi kan ju prata runt det hur mycket vi vill, men det är klart att vi alla visste att den här matchen var vi ju bara tvungna att vinna. Hur som helst, och nu har vi gjort det, och nu ser det väl lite ljusare ut framåt här, men vi har ju två otroligt tuffa matcher kvar, och vi njuter här ikväll, och sen är det träning imorgon och full fokus mot Degerfors. Och just självförtroende-biten, vad tror du att den här segern, med tanke på hur det slutade, kan göra för de två sista omgångarna? Nej, men det är klart att det är otroligt positivt för hela gruppen och för alla oss som jobbar i detta. Det är klart det är otroligt positivt, men man får inte heller överdriva. Utan det här är ju en isolerad match. Vi gör en otroligt bra prestation. Degerfors är något helt annat på bortaplan. Så det är, som sagt, det är klart att det är mycket som är positivt och vi tar med oss mycket. Och jag hoppas att spelarna känner att vi är så här bra när vi är bra. Men återigen så är det ju en helt annan uppgift uppe i Degerfors som väntar. En kille som Dragan som får göra sina
första mål den här säsongen, den här matchen. Hur viktigt är det att få igång honom inför de två sista? Ja, kan man göra tre mål i snitt så är det otroligt. Nej, men det är klart att det är viktigt. Dragan har haft en ganska turbulent säsong med mycket skador och varit borta mycket, men tycker han har sett väldigt bra ut sista veckorna här och fått det förtroendet, och idag tycker jag väl att han är otroligt dominant i det spelet, inte bara för att han gör målen men i targetspelet och binder upp mycket bollar och låter de andra komma bakifrån i fart, så är det klart att han är en viktig pjäs i det här spelet, men det kommer vara flera som är viktiga om vi ska lösa detta. Du gjorde en del ändringar, du satte Robin i målet, han höll nollan, du flyttade in Kalle centralt, han var duktig att spela fram till några mål, du startade med Hale som var en dominerande spelare. Du måste vara rätt nöjd med slaguttagning. Ja, det är, som jag sa till dig igår, så det är otroligt små marginaler med de här spelarna, det är otroligt jämnt. De gör en fantastisk prestation, alla de du nämnde, men jag är lika säker på att de som fick stå åt sidan den här gången hade gjort det lika bra. Jag tycker vi ser effekter, jag tycker vi tränar på otroligt bra, vi har otroligt jämn... Vi är skalle. Vi har en otroligt jämn situation på många platser. Och det tror jag liksom att det förhoppas jag ska kunna gynna oss, att när vi gör med förändringarna beroende på lite grann motstånd och vad det vi vill få ut, så kan det vara till vår fördel att vi är ganska många jämna och bra fotbollsspelare i truppen. Fler frågor? Måns gick ut där, var det någon bekänning eller? Nej, Måns fick... det var det som hände igår när jag fick den lilla viskningen från Anna. Okay. Måns fick liten känning igår i vaden. I slutet på träningen och... vi hade lite värvning här på förmiddagen och han kändes okej, och då startade vi det, och så kände jag väl att när det stod, jag vet inte om det stod 3-0 eller 4-0 redan då, så kände jag att det började stelna till lite grann, och då vågade vi inte riskera någonting att det blir värre, utan då plockar vi av honom och hoppas att det inte är något allvarligt. Och Helg var inte heller något? Nej, utan det var redan kommunikativt från Simon att han kände att det började som också. Löpt otroligt mycket och planen är ju lite blötare, lite tyngre nu, så han känner väl att det började lite grann också krampa i fötterna och vaderna och allt möjligt, och då är det inga konstigheter, då har vi ju Hannes där som går in och slutför jobbet på ett fantastiskt sätt. Fler frågor? Ja, tack. Tack.